God morgon och välkomna igen till UR-akademin. God morgon. Den långa, härliga studiehösten har ju börjat och några av er har redan ringt oss här för att fråga om det eller det programmet kommer med den här söndagsmorgon. För det var tydligen något som ni missade under veckan. Och de som ringde, det var just språkstudenter. Ja, de tillhör ju våra trognaste tittare här på UR-akademin. Och idag så har vi för er fyra språkprogram. Vi har två på ryska och två på tyska. Men nu ska vi visa upp hela programtablån. Kom ihåg att tiderna är ungefärliga och de finns också hos text-tv. Sådär, då vet ni att ni kan gå och sätta på kaffet. Men en sak till innan vi börjar dagens program. Många har undrat var man får tag på böckerna som hör till våra kurser. Svaret är ganska enkelt. De flesta finns i bokhandeln. Men om det skulle vara problem med att få tag på dem kan ni alltid beställa dem direkt från oss här på Utbildningsradion. Och nu en trailer. Helaftonskväll i Riksradions P1. Måndag 30 september klockan 19.05 i P1. Och nu ska det bli ryska. Och då ska ni få se en glimt av den transsibiriska järnvägen. Och ni ska få lära er en del av de geografiska namnen längs järnvägen. Så att ni kan imponera på era medresenärer genom att titta ut genom kupéfönstret och säga: är icke detta Baikalsjön? Fast på ryska förstås, så som Teppas snart kommer kunna göra det. Sen kan ni komma ihåg att det andra ryskprogrammet idag, det kommer ungefär klockan 8:15 om ungefär 45 minuter. Vad är nu detta, Jelena? Det är en transsibirisk järnväg. Det är den, jag tänker att jag misstänkte det. Hur lång tid tar det egentligen? Det tar från Moskva till Khabarovsk, tror jag. Ungefär 7 dygn. Så mycket chai man kunde dricka på ett tid, va? Det är sant. Obeskrivliga mängder. Ja. Har du åkt den någon? Jag har gjort en sån resa. Var det fint? Ja, det var jättespännande. Jätteintressant. Mm. Och så kommer man träffar så mycket folk. Man tror inte när man sitter på tåget att man träffar så mycket nya människor. Och man pratar, man går ut en liten stund. Det finns rätt långa pauser. Mm. Ja. Så när det man är kommer inte fram, så tröttsamt som man tror. När man kommer fram så kliver man ut i en annan kultur, eller? Nej, det kan du inte säga. Men det är ett annat sätt att leva, man kan säga. Но я förstår att det är Новосибирск. Det är en enorm skog. Det är ju Sibirien. Ja, vem längtar inte till Sibirien? Längtar du till Sibirien? Oh ja, ständigt. Здравствуйте. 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 Idag ska vi fortsätta att lära oss ryska bokstäver. Mm. Och det ska vi göra längs den transsibiriska vägen. Den långa vägen? Ja, transsibiriska järnvägen börjar i Moskva. Fast du sa att man kunde stiga på Leningrad också. Vänta. Går genom Ryssland och hela Sibirien. Mm. Men för en svensk, resan kan börja redan i Leningrad. Och titta här. Mm.
Men inte här, där. Ja, där ja, just det. Titta, Jelena, nu börjar resan i, det kan jag faktiskt se, i Leningrad. Mm-hmm. För en svensk börjar resan i Leningrad. Mm. Och där ser vi då bokstaven L för första gången. Mm-hmm. Ser lite tokigt ut, men det är Men du förstår att det är L. Mm. Leningrad. Leningrad. Очень хорошо. Mycket bra. Спасибо. Пожалуйста. Jo, vi fortsätter från Leningrad, vi fortsätter till... En huvudstad som heter Moskva. Ja, men det vet vi. Moskva. Mm. Redan... Från Moskva kommer vi till... En flod som heter Volga. Mm. En flod som heter Volga. Och här ska du veta att här är L, är annorlunda. Mm. Det kan jag faktiskt höra, även om bokstäverna ser likadana ut. Ja, visst. I Leningrad... L är mjukt, så att det står framför G. Och G gör konsonanten mjukare. Så att vi ser Leningrad och L här i Leningrad. Mm. Mycket likt det svenska L. Mm. Men när vi ser Volga, då uttalet är väldigt likt det engelska L. I ordet till exempel, well. Just det. Och vi ser Volga. Volga. Är det bra? Säg en gång till. Volga. Bra, очень хорошо. Volga. Volga. Och från Volga vi fortsätter vidare. Vi åker till ett annat ställe, också med L. Ural. Vi ser med hårt L. Aha. Ural. Ural. Mm-hmm. Ural. Ural. Vad mycket L idag är det? Ja, visst. Men jag har lovat dig att vi ska ta nya bokstäver genom Transsibiriska vägen. Mm, mm. Ural, och sen från Ural kommer vi till en stor sjö. Sjö. Det är långa och många mil. Mm. Man kommer till Baikal. Till Baikalsjön. Baikal. Till Baikal. Baikal. Mm-hmm. Baikal. Baikalsjön. Och sen från Baikal fortsätter man till Vladivostok. Vladivostok. Mm. Vladivostok. Vladivostok. Du säger så fort. Vladivostok. Mm, ja, vi pratar ryska här. Aha, vi ser. Det är en ryska kurs. Vi ser Vladivostok. Vladivostok. Mm. Men jag måste säga till dig, Tepas, att för många resan är slut redan i Khabarovsk. Mm. Och det här är en ny bokstav för dig. Mm. Den första, titta här. Mm. Och det påminner det tyska ljudet. Bach. Ha. Jo, men till exempel som Bach. Ja, just det. Mm. Ja. Så det här är Khabarovsk. Nu känner jag mig så utmattad idag med L och A. Och, att nu känner jag att vi måste dricka te. Men okej. Jag känner mig alldeles fullständigt utpumpad den här språkliga resan. Nej, det är inte alls så svårt. Man socker måste bara komma ihåg att på ryska det finns två L. Mjukt L som är Leningrad. Och hårt L som är Volga. Och sen vad tog vi mer? Vi tog Khabarovsk, ha-ljudet. Men du, Jelena, det måste finnas ett annat sätt än att sitta och dunka en vecka på tåg, även om det är vackert och trevligt. Ja, men självklart, man kan flyga. Man kan flyga med Aeroflot. Daram! Och nu är vi i luften. Aeroflot. Och den andra bokstaven är ryskt E. Det som ser ut som ett bakvänt E. Tycker du? Ja. E. Aeroflot. Aeroflot. Men du, här är mycket krångel. Det här L-et är ju inte alls det L-et som vi lärde oss i Leningrad och Volga. Ja, men det är L. Det är bara lite enklare varianten på samma bokstaven. Mm. Just i det här skylten. Ah, ja. Men nu är vi tillbaka till E. Bokstaven E är mycket vanlig i utländska lånord. Här får vi några exempel faktiskt. Just det, ska se om jag klarar dem. Mm. Ekvator. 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 Express. Очень хорошо, mycket bra. Спасибо. Och sen har vi alltså effekt. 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 Ja. Effekt. Очень хорошо. Jelena, har du några fler ord att plåga mig med? Nej då, jag vill lära mig mera. Jo visst, om vi tittar på de här tidskrifterna. Mm. Kan du läsa det här ordet? Ja, det står...
exa. Nej, men du måste komma ihåg det här bokstaven. Ja, visst ja. Echa. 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 Очень хорошо. Echa. Echa. Och till exempel här. Vad står det? Ekran. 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 Har du fler ord? Ja, där. Titta. Men vänta nu, vad är det här för bokstav? Du måste hjälpa mig. Ja, jag måste hjälpa dig naturligtvis. Det första bokstaven, det är J på ryska. J. Vad associerar man till det? V. J. Vad jag associerar till? Uh-huh. Till runstenar. Det är skriven journal. Mm. Journal. Journal. Mm. Och det är faktiskt en... Journal. Ja, det är en tidskrift på svenska. Journal. Mm. Kan du säga en gång till? Journal. Очень хорошо. Journal. Och det här då? Titta, du, det där måste vara ordet för dagstidning. Mm. Som har den nya bokstaven, den bakvända trean, om man så säger. Och det är? Gazeta. Z. Z. Z, väldigt z. Surrande. Precis som J i journal. Aha. Har vi z, z i gazeta. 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 Mm. Dagstidning. Mm. Det är väldigt speciellt ljud för svenskar. Mm. J, Z finns inte i svenska språket. Nej. Mm. Så att man måste arbeta väldigt energiskt. Mm. Jag lovar. Gör det. Kan du läsa en gång till? Gazeta. Gazeta. Очень хорошо. Ett par ord till att öva på, Tepas. Och hjälp. Journa... Journalist. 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 Ja. Reportage. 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 Står det där? Televisor. Televisor. Vad är det? Televisor. Televisor. Är det tv helt enkelt? Mm, det är tv-apparaten. Ah, televisor. Televisor. Och sen står det där nere rosa. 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 Vasa. För att inte tala om gazeta. Och journal. Mm. Och du? Ja. Televisor. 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 J. Z. L. H. E. Rosa. Rosa. Fin sjal förresten, är från Dalarna? Nej, absolut inte. Det är typiskt rysk sjal. Mm. Och jag är mycket stolt att ha den. Mm. Jag fick det som present i Moskva. Titta. Mm. Fint. Des vidania. Des vidania. Och nu ska vi dricka te faktiskt. Ja, fint. Du har arbetat så jättebra. Ja, man blir torr i munnen av de här studierna. Очень вкусно чай. Чай вкусно. Чай. Чай. Mm. Хочешь чай? Ja, chai är gott. Chai är vkusna. Mm. Ska vi börja resa nu? Ja. Jag kan resa om och om igen i fantasin, för jag tycker det är så härligt att resa. Det gör det. Jag vill gärna åka till Leningrad. Leningrad. Fast egentligen så har det bara hetat så i modern tid. För nu heter det... Sankt Petersburg. Sankt Petersburg. Eller enklare kan man säga. Petersburg. Petersburg. Men... Moskva kommer väl ändå alltid vara Moskva och inte Gorbavil. Oh, nej. Eller Gorbaburg. Moskva var alltid Moskva. Moskva. I alla tider. Mm. Och Volga. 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 En flod. Det är en stor flod. Och sen har vi den här bergskedjan. Ural. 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 Har du klättrat i Uralbergen? Aldrig. Har du det kvar? Vi har på kartan. Mm. Och sen kommer
Baikal. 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 Sen kommer ett svårt ett, nämligen Vladivostok. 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 Sen kommer en stad som jag inte vet vem som... Khabarovsk. Khabarovsk. Vad betyder det? Det betyder ingenting. Det är ett namn. Khabarovsk. Och dit kan man resa också med... Aeroflot. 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 Men vi gör ett tågresa. En tågresa. Mm, passerar vi möjligen ekvator? Det gör vi inte. Det gör vi inte, för vi är inte i Afrika. Nej, ekvator. Men det kanske går fort, så vi kanske åker express. Express? Express. Effekt. Effekt. Sen har vi läst en annan tidning. Intressant. En veckotidning som heter Journal. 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 Mycket bra. Och en dagstidning, Gazeta. Gazeta. Är det ett litet i som smyger in där? Gazeta. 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 Och ditt yrke du är? Journalist. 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 Och du brukar göra en? Ett och annat. Reportage. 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 Televisor. Televisor. I rosa. Rosa. Nu har vi en gäst med oss här i studion. Välkommen Birgitta Kant. Tack ska du ha. Du har ju medverkat i de här programmen Sträck och tänj. Mm. Gör du fortfarande de här övningarna? Ja, några utav dem gör jag. Hur ofta gör du dem då? 2-3 gånger i veckan. Vad har du för arbete annars? Jag är personalkonsulent, med andra ord administrativt arbete har jag, och det gör att jag sitter väldigt mycket i mitt arbete. Och därför så behöver man de här övningarna. Kan du känna någon skillnad nu mot förut? Ja, jag känner mig piggare. Och det gav mig en kick att fortsätta med det här. Det låter ju bra. Så då ska vi väl titta på dagens avsnitt av Sträck och tänj. Där vi ska ägna oss åt låren. Birgitta ska visa en liten stretchövning för lårets baksida. Hon sitter i denna utgångsställningen och vi börjar gärna med att hon böjer sitt knä. Pressar hälen ner mot bänken för att få en spänning i baksidans muskulatur. Här slappar Birgitta av och sträcker ut sitt knä. Vinklar upp ankeln lite där. Böjer dig framåt där Birgitta tills du känner att det börjar strama. Var känner du att det stramar någonstans? Under låret. Under låret, ja. Och så håller hon denna ställningen gärna i en halv till en minut. Och jag försöker stretcha både vänster och höger ben när jag gör denna övningen här. Det är bra Birgitta, du kan resa dig upp. Så tar vi nästa övning. Tar vi framsidan av låret. Du lägger det på kanten, helt ut på kanten. Drar ena benet upp mot magen och lägger det bakåt på ryggen. Och då kommer detta fria benet här att hänga ner. Och känner du att det sträcker här Birgitta? Mm. Bra. Hon är relativt uthöjd i denna muskeln här. Där ligger jag också en halv till en minut. Och känner att det sträcker på framsidan av låret här. Och denna övningen gör jag med bägge ben. Skifta. Och så kan du resa dig upp. Där. Jaha, och så tar vi utsidan av låret och höften. Då sitter Birgitta på en liten hörnan av bänken här. Vinkla upp ena benet och böjer sig framåt. Vill du göra det Birgitta? Hänga framåt där ja.
Och då får Birgitta en stretching av utsidan av låret och höften. Har man lite ischiasmärtor så är det väldigt viktigt att sträcka på denna muskeln här som ofta är lite för kort. Och Birgitta, hon hänger här en halv till en minut också. Beroende lite grann på hur stram hennes muskel är. Hur känns det, Birgitta? Det känns bra. Okej. Okay. Kan pressa det. Fint. Nu blir det ett program från Schweiz. Det är ett program med vackra berg och tydlig tyska. De här programmen är textade till tyska och inte till svenska. Varför är de tysktextade? Det ingår i en språkprogram, en sorts inspirationsprogram kan man kalla dem. Du säger ingår i, det innebär att en annan del av kursen går någon annanstans? Ja, Willkommen in der Schweiz är i första hand en språkkurs för radio som går över 2 terminer. Det innebär att man följer den här kursen, den här boken som heter Välkommen till Schweiz. Och om jag förstår rätt så ingår den här i en hel serie Välkommen böcker som Utbildningsradion gör. Ja, och alla de 4 tyskspråkiga länderna presenteras i varsitt språkprogram. Du säger 4? Ja. Med Öst- och Västtyskland sammanslagen så blir det 3 egentligen. Ja, det kan vi säga. Vi startade nu med kursen Willkommen in Deutschland West innan länderna slogs. Har du varit i Schweiz? Ja. Och jag rekommenderar dig att göra en resa till Schweiz om du inte har varit där. Men talar de inte konstigt tyska där? Ja, de har ju sin dialekt, Schweizerdeutsch. Men alla tyskspråkiga schweizare kan ju också högtyska. Och när de pratar med utlänningar så pratar de lite långsamt och tydligt. Tycker inte det är några problem. Vilken nivå behöver man ha för att kunna följa den här kursen nu om man är svensk? Man bör ha läst tyska i åtminstone 2 år. I 2 år? Ja, ni som då har läst tyska i 2 år eller så, ni är då välkomna till Schweiz och det här är boken som ni kan följa om ni vill. Och alldeles strax ska vi visa fasligt vackra bilder ifrån de schweiziska alperna. In der Mitte Westeuropas, umgeben von Frankreich, Deutschland, Österreich, Liechtenstein und Italien, liegt ein Kleinstaat ganz eigener Prägung, die Schweiz. Über die Hälfte dieses Landes liegt im Bereich des Alpenmassivs, dessen Schönheit im Sommer und im Winter Menschen von nah und fern anzieht. Auf ihrer Nordseite gehen die Schweizer Alpen in das hügelige und seenreiche Mittelland über. Hier liegen die meisten großen Zentren des 6 Millionen Volkes. Im Nordwesten des Landes, an der Grenze zu Frankreich, liegt der Jura. Ein relativ niedriges Gebirgsband mit einem sehr speziellen landschaftlichen Charakter. Die Eigenart der Schweiz und ihrer Bewohner ist durch 2 Gegebenheiten maßgeblich mitgeprägt worden. Das gebirgige, engräumige Gelände förderte die Bildung kleiner Gemeinwesen und einer der Tradition verhafteten Mentalität. Tendenz zur Absonderung hat aber stets die zentrale Lage des Landes im Schnittpunkt bedeutender europäischer Verkehrswege entgegengewirkt. Sie begünstigte vielfältige Beziehungen zu anderen Ländern und einen weltoffenen Geist.
Im Mittelalter bestanden auf dem Gebiet der heutigen Schweiz zahlreiche, vorwiegend kleine Gemeinwesen. Diese politischen Kleingebilde standen in unterschiedlichen Rechts- und Abhängigkeitsverhältnissen zu Kaisern, Königen, weltlichen und geistlichen Fürsten. Durch geschicktes, hartnäckiges Verhandeln, durch Kauf von Rechtstiteln und durch kriegerische Aktionen gewannen sie allmählich die Landeshoheit. Bündnisse zwischen Talschaften in den Alpen und Stadtstaaten im Mittelland spielten dabei eine wichtige Rolle. Diese Bündnisse, aber auch Eroberungen und das Diktat der europäischen Großmächte am Wiener Kongress 1815 führten zu den Grenzen der heutigen Schweiz. Die Bevölkerung setzt sich aus vier verschiedenen Sprachgruppen zusammen. Der Zürichsee liegt in der Mitte des schweizerdeutschen Sprachgebietes. Als Teilstrecke wichtiger Handelsrouten war er früher eine vielbefahrene Wasserstraße. Dank der günstigen Lage wurde der Marktflecken am Seeende eine blühende Handelsstadt. Heute ist Zürich ein internationaler Finanzplatz ersten Ranges. Trotz seiner wirtschaftlichen Bedeutung zählt Zürich als größte Stadt der Schweiz weniger als 400.000 Einwohner. Gerade dies finden aber viele an diesem auch kulturell sehr weltoffenen Zentrum angenehm und attraktiv. Bern war jahrhundertelang das Zentrum eines aristokratisch regierten Stadtstaates. Seine gut erhaltene Altstadt zeugt von dieser Vergangenheit. Seit der Gründung des Schweizerischen Bundesstaates im Jahre 1848 ist Bern Sitz des Bundesrates, der siebenköpfigen Landesregierung. Die ersten Teile unseres Katastrophenhilfskorps bereits an Ort und Stelle wirksame Hilfe leisten. Die Bundesräte treffen alle wichtigen Entscheidungen gemeinsam. Es gibt in der Schweiz keinen Regierungschef. In Bern verhandeln auch die beiden Kammern des eidgenössischen Parlaments. Die 23 Gliedstaaten der Schweiz, die Kantone, genießen aber noch einen beträchtlichen Teil staatlicher Selbstständigkeit. So gibt es zum Beispiel 23 kantonale Schulsysteme. Zur Wahrung der Unabhängigkeit unterhält die Schweiz eine Milizarmee. Neben der bewaffneten Neutralität gehört die Forderung nach Solidarität mit der Völkergemeinschaft zu den Leitlinien der schweizerischen Außenpolitik. In der Stadt Genf, die am äußersten Zipfel der französischsprachigen Westschweiz liegt, tritt die Weltverbundenheit der Schweiz besonders augenfällig zutage. Über 100 internationale Organisationen haben hier ihren Sitz. Die Institution des Roten Kreuzes, die heute weltumfassend ist, wurde vom Genfer Henri Dunant ins Leben gerufen. The meeting of the International Law Commission is resumed. Immer wieder finden in Genf bedeutende internationale Konferenzen statt. Genfs Tradition als weltoffene Handels- und Messestadt reicht bis ins Mittelalter zurück. Im 16. Jahrhundert leiteten protestantische Glaubensflüchtlinge aus Frankreich den Aufschwung des Uhren- und Schmuckgewerbes ein. Schmuckuhren für eine internationale Kundschaft wurden die Spezialität der Genfer Uhrenmacherbranche.
Auch in anderen Gegenden der Westschweiz erlangte die Produktion hochwertiger Uhren große wirtschaftliche Bedeutung. Wie die meisten schweizerischen Industriezweige ist die Uhren- und Schmuckbranche in hohem Maße exportabhängig und muss sich auf dem internationalen Markt behaupten. Dies ist ihr bis heute gelungen. Die rasante technische Entwicklung erforderte aber Umstrukturierungen, die eine Einbuße an Arbeitsplätzen zur Folge hatten. Zu den Betroffenen gehört ein Teil der Bewohner der Juratäler, in denen die Uhrenherstellung der wichtigste Industriezweig ist. Veränderten Zeitumständen anpassen mussten sich schon früher die Landwirte in den jurassischen Freibergen, dem traditionellen Pferdezuchtgebiet der Schweiz. Die zunehmende Motorisierung zwang sie, das Gewicht auf die Viehzucht und die Milchwirtschaft zu verlagern. Die Begeisterung für das Pferd lebt aber bei Jung und Alt weiter. Davon kann sich jeder am jährlich stattfindenden Marché Concours in Seigne-Légier überzeugen. Ein brisantes Kapitel der jüngeren schweizerischen Innenpolitik war das Werden des neuen Kantons Jura, der sich vom Kanton Bern abgespaltet hat. In einer denkwürdigen Volksabstimmung sagten die Schweizer 1978 Ja zur Republik Jura, dem jüngsten der nunmehr 23 Kantone der Eidgenossenschaft. Ein Wirtschaftszweig mit Zukunft ist für die Jurassier zweifellos der Tourismus. Immer mehr Städte entdecken nämlich, dass diese Region ein idealer Erholungsraum ist. Auf der Südseite der Alpen, wo die Bäche und Flüsse dem Mittelmeer zustreben, liegt der italienischsprachige Teil der Schweiz. Die Natur ist hier zwar faszinierend schön, aber die Erde so karg, dass sie stets nur einen Teil der Bevölkerung ernähren konnte. Viele mussten ihr Brot in der Fremde verdienen. Die Südschweiz, zu der das Tessin und ein paar Täler Graubündens gehören, hat Architekten und Bildhauer von internationalem Rang hervorgebracht. Die Nähe Italiens ist allenthalben zu spüren, hier auf dem Samstagsmarkt in Bellinzona. Die Milde des Klimas und die reizvollen Seenlandschaften des südlichen Tessins, das bereits mediterranen Charakter hat, ziehen Jahr für Jahr zahlreiche sonnenhungrige Touristen aus dem Norden an. Ascona, Locarno, Lugano und viele kleinere Ferienorte werden während der Saison von einer bunten internationalen Gästeschar belebt. Zahlreiche Galerien, sehenswerte Kunstsammlungen und internationale Veranstaltungen laden zum Besuch ein. Das Filmfestival von Locarno wird mit jungen und noch wenig bekannten Filmautoren aus allen 5 Kontinenten besondere Aufmerksamkeit. Hier im Engadin und in einigen anderen Gebirgstälern des Kantons Graubünden sind die Rätoromanen beheimatet, die kleinste der 4 sprachlich-kulturellen Gruppen der Schweiz. Obwohl die Rätoromanen weniger als 1% der schweizerischen Bevölkerung ausmachen, unterstützt der Staat die Bemühungen um das Überleben ihrer Sprache und Kultur mit namhaften Mitteln.
Der Tourismus ist für die Bergbevölkerung eine willkommene zusätzliche Erwerbsquelle. Die grandiose Landschaft und der touristische Pioniergeist vieler Engadiner machten dieses Hochtal zu einem Eldorado für Skifahrer und Langläufer, aber auch für Anhänger außergewöhnlicher Sportarten wie Pferderennen und Polo auf Schnee, Bob und Skeleton. St. Moritz ist einer der ältesten und renommiertesten Wintersportplätze der Welt. Zu seinen Besonderheiten gehört die enge Verbindung von sportlichen Vergnügungen und mondänem gesellschaftlichem Amüsement. Glarus, ein kleiner Gebirgskanton in der Deutschschweiz, liegt abseits der großen Verkehrs- und Touristenströme. Hunger und Not geboten hier während Jahrhunderten vielen, als Söldner in den Dienst fremder Mächte zu treten oder auszuwandern. Die Baumwollspinnerei und Weberei, der sich die Glarner im 18. Jahrhundert mit Entschlossenheit zuwandten, erweiterten endlich die wirtschaftlichen Möglichkeiten im Lande selbst. Im 19. Jahrhundert wurde das Bedrucken von Stoffen zum blühendsten Zweig der stark expandierenden Industrie des Kantons. Ohne die Tüchtigkeit der Glarner Kaufleute, die auf der ganzen Welt Märkte für die heimatlichen Produkte erschlossen, wäre dieser Aufschwung nicht möglich gewesen. In der Politik halten die Glarner, die im industriellen und kommerziellen Bereich so dynamisch sind, unbeirrt an jahrhundertealten demokratischen Formen fest. An der Landsgemeinde werden jedes Jahr die kantonalen Wahlen und Abstimmungen durchgeführt. Vor den Abstimmungen hat jeder Stimmbürger das Recht, seinen Standpunkt zu vertreten. Im kleinen Dorf Mittlödi lebt die Tradition des Stoffdrucks weiter. Kostbare Couture-Stoffe, eine Spezialität der schweizerischen Textilindustrie, werden hier mit aufwendigen Verfahren bedruckt. Zu den Auftraggebern gehören große Stofffirmen in Zürich und im Kanton St. Gallen, deren Kreationen internationales Renommee genießen und regelmäßig in den Kollektionen der besten Pariser Couturiers vertreten sind. Die Farben, mit denen die schweizerischen Imprimé-Stoffe bedruckt werden, kommen zu einem guten Teil aus Basel, dem Schwerpunkt der chemischen und pharmazeutischen Industrie der Schweiz. Salzvorkommen und eine vorteilhafte Verkehrslage am Rhein haben die Entwicklung dieses Wirtschaftszweigs in der Region Basel begünstigt. Aber auch die 1460 gegründete Universität war für den Aufstieg der international tätigen Chemiekonzerne Basels von großer Bedeutung. Die 10 schweizerischen Hochschulen haben ihren Sitz in 8 Kantonshauptstädten. In den Basler Rheinhäfen treffen während des ganzen Jahres große Mengen an Rohstoffen ein. Das Industrieland Schweiz muss sie importieren, weil es selbst fast keine Bodenschätze hat.
Für den Export verladen werden hier unter anderem hochwertige Produkte der Maschinen- und Apparatebaubranche, dem seit Jahrzehnten bedeutendsten Industriezweig der Schweiz. Ob es sich um Riesenturbinen, Dieselmotoren oder elektronische Apparate handelt, die Schweizer Unternehmen müssen sich unablässig bemühen, technologisch mit an der Spitze zu bleiben und einen guten Service zu bieten. Nur unter dieser Voraussetzung können sie trotz der hohen Lohn- und Transportkosten auf dem hart umkämpften internationalen Markt bestehen. Eine der Stärken der schweizerischen Industrie, in der es immer noch viele kleine und mittelgroße Betriebe gibt, ist die gute Sozialpartnerschaft. Die Eisenbahntechnik ist seit über einem Jahrhundert Schwerpunkt der Tätigkeit der schweizerischen Lokomotiv- und Maschinenfabrik in Winterthur. Hier wurden auch die weit über 1000 Lokomotiven und Triebwagen gebaut, welche die schweizerischen Bundesbahnen und die zahlreichen Privatbahnen benötigen, um den Betrieb auf einem der dichtesten Schienennetze der Welt sicherzustellen. Wo keine Bahn hinfährt, stehen dem Reisenden die gelben Autobusse der Schweizerischen Reisepost zur Verfügung, die auch dünn besiedelte Gebiete bedienen. Über 450 Bergbahnen führen den Touristen in die großartige Bergwelt. Der Skisport lockt, gemeinsam mit anderen Attraktionen, so viele in- und ausländische Gäste in die touristisch erschlossenen Bergregionen, dass der größte Teil der einheimischen Bevölkerung ganz oder teilweise vom Tourismus leben kann. Gepflegte Hotels und Speiserestaurants findet man in allen Teilen der Schweiz. Neben klassischen Gerichten der französischen und der italienischen Küche bieten die meisten guten Gaststätten auch regionale Spezialitäten und Schweizer Weine an. Mehrere Hotelfachschulen gehören zu den Grundlagen des hohen Niveaus der schweizerischen Gastronomie und Hotellerie. Zu den Gaumenfreuden trägt aber auch die einheimische Landwirtschaft vieles bei. Gruyère und Emmentaler sind die prominentesten unter vielen bekannten Schweizer Käsesorten. Milchschokoladen gehören zum reichen Produktesortiment, das die schweizerischen Nahrungsmittelkonzerne im In- und Ausland herstellen. Die starke ökonomische Verflechtung der schweizerischen Volkswirtschaft mit dem Ausland förderte die Entwicklung großer Bank- und Versicherungsgesellschaften. Diese genießen dank ihrer Zuverlässigkeit und der außergewöhnlich hohen politischen und monetären Stabilität der Schweiz das Vertrauen weiter Kreise. Die zwei Jahre rendieren nur noch 5,6%. Der markante Anstieg der Zahl der Beschäftigten im Finanzbereich trug dazu bei, dass heute in der Schweiz über die Hälfte der Erwerbstätigen im Dienstleistungssektor arbeitet. Weltweite Beziehungen pflegt die Schweiz außer im politischen und wirtschaftlichen auch im kulturellen Bereich. An den zahlreichen internationalen Kunstveranstaltungen, die in allen Teilen des Landes durchgeführt werden, zeigt sich dies besonders deutlich. Für die Liebhaber der Kunst des 20. Jahrhunderts ist die Art in Basel, eine der bedeutendsten Kunstmessen der Welt, eine große Attraktion. In Montreux am Genfersee geht jährlich im Sommer das größte Festival Europas über die Bühne. Jazz, Rock und Folkgrößen setzen dem Monsterprogramm die Glanzpunkte auf. Die Musiker, hier das japanische Trio Sera, reisen aus allen Kontinenten an.
In Luzern am Vierwaldstättersee versammeln sich während den traditionsreichen Musikfestwochen die Freunde der klassischen Musik. Weil der Anteil der bäuerlichen Bevölkerung in der Schweiz auf wenige Prozent zusammengeschmolzen ist, ist die Basis der bekannten, von der Berglandwirtschaft geprägten Volkskunst recht schmal geworden. Wer die Mühe nicht scheut, kann aber heute noch Kunsthandwerker und Musiker antreffen, deren Schaffen ganz im Zeichen regionaler Traditionen steht. Dass in den Bergen nicht ausschließlich traditionsgebundene, sondern gelegentlich auch bahnbrechende Kunst gedeiht, zeigen die eindringlichen Plastiken und Bilder Alberto Giacomettis. Giacometti kehrte aus Paris, wo er während Jahrzehnten arbeitete, immer wieder ins heimatliche Bergell, ein südalpines Bergtal, zurück. Mit herkömmlichen Schönheitsidealen radikal gebrochen, hat der Plastiker Jean Tinguely. Mit seinen Metamechanik genannten Apparaten kommentiert er auf spielerisch-humorvolle Weise die moderne Industriegesellschaft. Der Tradition und dem künstlerischen Fortschritt verpflichtet, fühlt sich der Choreograf und Ballettdirektor Heinz Spörli. Ihm ist es gelungen, in Basel, eine Stadt mit weniger als 200.000 Einwohnern, ein Tanzzentrum zu schaffen, das international viel Beachtung findet. Floriana! Dank ihrer Experimentierfreudigkeit hat die Gruppe Mummenschanz der Kunst der Pantomime neue Dimensionen erschlossen. Es entspricht der individualistischen Geisteshaltung vieler Schweizer, dass die Kulturszene durch zahlreiche Kleingruppen und Persönlichkeiten bereichert wird, die außerhalb der staatlich finanzierten Kunstinstitute zu tun wagen, was nicht den Konventionen entspricht. Johannes Koppelt zum Beispiel trat aus einem Symphonieorchester aus und gründete ein Quartett, das in jedem Konzert Musik in 5 verschiedenen Stilarten darbietet. Diese Vielseitigkeit ist der natürliche Ausdruck seines komplexen kulturellen Erbes. Als viersprachiges Land im Schnittpunkt von 3 großen europäischen Kulturen ist die Schweiz schon von der Lage her ein Raum, in dem sich verschiedenartige Menschen, Ideen und Traditionen begegnen. Die intensiven Kontakte zu benachbarten und zu weit entfernten Ländern wirken sich nachhaltig auf das Leben in der Schweiz aus. Aller Offenheit für die internationale Zivilisation des Industriezeitalters haben sich aber die meisten Schweizer einen ausgeprägten Sinn für traditionelle Werte und Institutionen bewahrt.
Nu när höstmörkret tar ett allt stadigare grepp om oss så skulle vi här på UR-akademin vilja förlänga minnet av den svenska sommaren genom att fortsätta att visa upp ängsblommor. Senare höst kommer också bli en tävling, men mer om den senare. Av de blommor som vi visar idag så har jag en särskild svaghet för linnean. Och det tror jag är för att den var så besvärlig att pressa när man skulle lägga den i herbariet, ömtålig som den var. Och så minns jag att man skulle doppa kronbladen i en lätt saltlösning för att den lila färgen skulle bevaras. Så var det med lila och blå blommor. Man blev rekommenderad detta. Men detta är som du förstår 100 år sedan. Nu mera finns det säkert mera effektiva metoder att bevara den lila och blå färgen. Men nu kommer blommorna. Nu ska vi visa ett program om en man som heter Gunnar Zetterqvist. Jag vet inte vem det är, men du känner honom. Ja, jag känner i alla fall till om honom. Han har hållit massa olika kurser i Sverige under årtionden nu, där han försöker föra ut den här kunskapen, de gamla hantverkstraditionerna. Ja, jag såg programmet och han gjorde någon lustig rörelse här med handen och gjorde ett mönster på en dörr. Han använde ingen pensel utan handloven. Ja, precis. Och sen blandar han ju sin färg själv på ett sätt som är helt fritt från farliga kemikalier. Vad använder han då? Det är filmjölk som bas. Man kan slicka av locket. Ja, gott. Ska du försöka ändå att presentera på ett mer samlat sätt vad det här programmen handlar om? Ja, de här programmen kommer då presentera olika hantverkskunnande. Och sitt eget intresse fick han förresten upp genom att springa på auktioner när han var liten. Och där han köpte in en massa olika föremål som han sen tog reda på hur de hade gjorts och hur man skulle bevara dem. Och det intresset har han nu bibehållit under åren. Hur många program är det här? Det är 4. 4 stycken. Och det första, det kommer alltså handla om penslar och hur man blandar färg för. Lite gamla målningsredskap. Här är mycket enkla penslar som vi kan titta på här. Och här har man gjort en väldigt enkel, det är en tygbit som man har vikt några gånger och satt in här så att man har fått dragit ur varpen så att väften fungerar som borst i den här. De här är gjorda av fågelfjädrar. Här är väldigt bra penslar egentligen, i synnerhet för akvarell och dekorationsmålning. Det är vanliga fjäderpennor från någon fågel, det kan vara höns eller vad som helst. Och så är det människohår som man har satt i här. Och här kan vi då se hur det här går till. Man kapar helt enkelt pennans spets här så man får ett rör. Sen tar man en liten hårtuss så här. Sätter en sytråd i mitten på den. Sätter sytråden i en nål, sticker in nålen och drar ut den här. Och så kan man då dra in den här så åker den in i fjäderpennans rör. Och så får man naturligtvis ansa till den här. Så,
så man får den spets man vill ha. Man kan klippa av den i lagom längd. Man kan effilera den, putsa av den alltså så att man får den spets man vill ha. Och det här är en förnämlig pensel. Och här har jag en vanlig masonitbit som jag har grundat med vanlig oljefärg. Och här har jag en jordart som kallas för brun umbra. Och här har bindmedel till den. Mycket enkla saker alltihop. Och framförallt är det alldeles giftfritt och ofarligt. Och det känns väldigt skönt att man för en gångs skull kan slika av färgen på burken. Det här, det är vanlig filmjölk helt enkelt. Nu gör jag en målarfärg av det här genom att blanda ihop de här. Klämma sönder eventuella klumpar i det här. Fördela den här jämnt över panon. Så. Och när jag drar med penseln här så blir det ju ränder efter penseln så det ser ut som naturligt trä. Och jag kan ju också vara lite darrig på handen och få andra dekorer. Jag kan använda en ådringskam. Det finns ju med olika tandningar. Jag kan dra så, men jag kan också göra en vågformig rörelse. Jag kan också använda händerna och göra en väldigt vanlig dekoration, vanlig förr i tiden i varje fall. Så där kan man se på skåp och kistor. Så. Och man kan också göra en dekoration. Om man nu har, nu blir den här lite torr, då kan man lägga till lite filmjölk igen. Och fräsa upp den. Så blir den lagom tvuktad igen så man kan arbeta hur länge som helst med den här. Om det inte blir bra första gången så är det bara att göra om det. Om man nu tänker sig att man har ett stort skåp så är det speglar på dörrarna som lämpar sig för en blomma kanske, men man vill ha någon dekoration på de kala stora sidostycken också, då kan man göra en falsk spegel där. Det finns ju naturligtvis en massa varianter på det här, men jag visar en enkel variant här. Den här har ett radergummi, men förr hade man inte radergummi, då tar man en bit av innerdelen på en ticka. Och så drog man upp en syftlinje på det här sättet. Och så fick man då en konstgjord spegel som det går mycket bra att dekorera i med dessa enkla medel. Nu ska vi strax ägna oss åt Europa, men om ni har tappat bort hålltiderna så ska vi rulla programtablån en gång till. Här kommer den. Och nu blir det alltså Europa. Och Europa är ett återkommande tema under alla de här söndagsmorgnarna under hela hösten. Idag ska vi tala om skolan och om hur skolans lärare förbereder sig för ett intensivare svenskt engagemang i det kulturella och politiska livet i Europa. Jag ska spela upp några röster ifrån en lärarkonferens som jag var bjuden till häromdagen. Den här konferensen i Södertälje handlade om flera olika frågor som rör lärarnas fortbildning. Och frågan om Europautbildningen stod som en särskild punkt på programmet. Södertälje präglas ju av ett par stora exportindustrier med intensiva internationella kontakter. Men har egentligen internationaliseringen och europeiseringen nått in i skolan i en sån här industristad? Ja, vi försöker att
introducera våra elever i de två stora industrierna här, Astra och Scania, på olika sätt. Genom att de är där på prao, de gör studiebesök. Och vi satsar medvetet på Astra och Scania. Kan du säga att de här eleverna då förstår att de behöver ha en kunskap om Europa, speciellt det som vi kallar det nya Europa? Det tror jag inte. Ja. Det har, så långt har man inte kommit. Har den insikten nått skolvärlden här? Jag tror att det är igång en process hos lärarna där man börjar förstå att Sveriges plats i Europa är en annan i framtiden än det är nu. Och det har konsekvenser för deras uppgifter som lärare, lika väl som det har konsekvenser för oss som vanliga medborgare. Du är rektor, du har en samling lärare som du är ansvarig för, vilkas kunskaper och inriktning du är ansvarig för. Vad kan du göra för att göra dem mera, citat, europeiska? Ja, när man tänker så långt då hisnar det lite grann, därför att vi är ju inne i ett helt annat perspektiv. Det är klart att de unga, de har ju bättre förutsättningar än de som är medelålders och äldre. Men utvecklingen går så snabbt så att vi kan inte vänta på en ny generation, utan vi måste försöka att förändra den sittande generationen. Och traditionellt så tror vi i Sverige att vi kan fortbilda bort alla problem. Det tror inte jag, men vi måste på något sätt ändå få igång en process. Och där vi å ena sidan ska verka för att Sverige fortfarande är Sverige med en identitet, men å andra sidan få rätta proportionerna, där vi är ett land på 8 miljoner som en liten del av någonting väldigt stort. Och det är alltså problemet. Och det är ju det jag har tänkt på, det är alltså att vi måste ändra inriktningen av språkundervisningen från början. Vi måste alltså medvetet satsa på minst 2, förmodligen 3 språk. Det är en stor beställning. Ja, mycket stor, men alltså det tror jag på. Och vi måste börja tidigare än vi gör nu. När du säger börja tidigare, hur tidigt då? Ja, jag tror ju att vi måste förändra, alltså, särskilt vi i Sverige. Vi kan inte, som i England, säger att vill de prata med oss får de prata engelska, annars blir det inget samtal. Vi måste kunna gå ut i Europa och sälja oss på tyska i Tyskland och på franska i Frankrike och förmodligen på ryska i Östeuropa. Då måste lärarna kunna väldigt mycket mer. Ja, det måste vi ha. Vi, hur det ska lösas det vet jag inte, men det är det ena perspektivet. Det andra perspektivet, det handlar om mycket om kultur, tycker jag. Mera än om kanske ekonomi, på vårt plan i varje fall. Och få bredda den kulturella kompetensen. Mycket av det här europeiska är ju nytt och krävande. Vad gör skolan i praktiken just nu? Jag har ingen aning om vad skolan idag gör. Men du arbetar under den här skolan? Jo, men jag vet inte exakt vad som sker under lektionerna. Det har jag ingen aning om. Ja. I de olika ämnena. Det är framförallt i SO-ämnena som man förmodligen bör tänka tanken att man får disponera om materialet, de olika arbetsområdena. Tidigare har vi ju koncentrerat oss på mellanstadiet i alla fall, och delvis också på högstadiet med den svenska historien. Och jag tror att vi får helt enkelt göra om det här och blicka ut. Ja, timantalet är detsamma. Timantalet blir detsamma, så att man måste helt enkelt göra om kurserna, tror jag. Ja, för att ge de här ungarna en ärlig chans att kunna ta del av Europa och kunna möta Europa. Du som har arbetat mycket med utlänningar i Södertälje, vad har du för synpunkt på det här? Jag måste ju säga att när det finns visserligen en väldigt stark internationell drag här i staden, men det har ju varit så att när flyktingar eller invandrare har kommit hit, det har varit behovet av att väldigt snabbt plugga in det svenska i dem, varit så starkt, så att också våra internationella invandrare och flyktingar har det här svenskheten i kvadrat inom sig. Och i första hand är de ju sitt eget medborgarskap medvetna om, men sen är de svenskar. Men de vet ingenting om de tillhör Europa eller ej.
Det är någonting som är långt borta. Och det har vi lyckats bra med dem. Om man menar att de skulle bli svenskar väldigt snabbt. Vi har svenskiserat dem snabbt. Ja, precis. Nu gäller det att europisera dem. Ja. Men vad gör vi då? Jag tycker att just det har överhuvudtaget, jag är själv inflyttad här, från början att just det här Sverige har känts för mig väldigt isolerad. Sverige har isolerat sig från världen och resten av världen nästan. Känns det så? Det har känts så när jag har kommit. För jag kom ju från Tyskland, hade bott där i 8 år. Och jag var väldigt förvånad att man talade så lite om Europa. Känns det så för dig också? Mm, det tycker jag. Det är ju på något sätt Sverige som har varit gällande. Och de internationella kontakterna har ju tack och lov på senare tid blivit fler och fler naturligtvis. Och jag tillhör väl den generationen som har haft möjlighet att resa. Men jag menar, nu måste vi ju ta för oss. Vi måste ju knyta kontakter. Vi måste ge våra kommande generationer en chans. Men vad du säger är att det känns för dig som om skolan var ganska illa förberedd för det här. Ja, vad jag vet om skolan så som den fungerar idag så är det ju inte någonting direkt som man har pratat om. Det är klart att man diskuterar EG och sådär, det gör man ju. Men språken är ju bra. Men språk visst. Och språkundervisning har ju fått en väldig skjuts. Tyskan som på många ställen nästan var utdöende på skolorna har ju fått en enorm skjuts uppåt. Men det gäller ju att värdesätta kanske inte bara engelska och tyska som de stora europeiska språken, utan även plocka upp spanska som ändå är ett världsspråk och ett stort europeiskt språk, och italienska, grekiska, turkiska. Att ge dem vikt. Men de invandrargrupper som du har med att göra här nu, tror du inte att de på 10 år kan vänja sig vid att Europa också är ett arbetsfält och ett studiefält för dem? Men då måste man gå väldigt aktivt in, för att vi har ju hittills enbart pluggat i dem det svenska. Vi måste ha en planering. Hur ska vi jobba med dem, att de känner sig också delaktigt i Europa? Det har vi inte hittills tänkt på. Vi vet inte hur vi ska göra det. Och det gäller inte bara språket, när det gäller det. Vilka ämnen gäller det då? Precis. Det är ju bra att i Sverige har man tagit vara på de möjligheterna när det gäller barnens språk och hemspråket. Men man har använt sig väldigt illa i de sammanhang där man har behövt det. Det är framförallt viktigt också att man får en ordentlig utbildning i religion, de olika religioner som finns i Europa. Att man på det sättet kan möta människor med förståelse, en större förståelse än vad vi kan idag. På grund av att vi inte har tillräckligt med kunskaper. Och att vi får en ordentlig utbildning i europeisk historia. Religion, historia, geografi, samhällskunskap, politik. Och man lär sig av Europa, ser vi, av EG, att ha dialog med varandra när det gäller över religionsgränserna, över nationalitetsgränserna. Och att det går att sitta och diskutera med varandra om saker och ting. Att vi behöver inte ha det här komplexet att vi är bäst på allting. För skolan handlar det nu bland annat om att få fram ett bra undervisningsmaterial om Europa. Jag tycker då att det program som ni har presenterat här, Tidernas Europa, ligger mycket väl i linje med vad jag kan tänka mig att man behöver ha. Intresset är oerhört stort nu för vad som händer ute i Europa. Om du ser här på 4-5 års sikt bara, så vet vi ju att många svenska gymnasister som då har gått ut gymnasiet, de kommer göra anspråk på de här platserna ute vid europeiska universitet. Kan du se hur det ser ut? Ja, jag tjänstgör i grundskolan och jag kan väl tänka mig att de förändringar som kan ske här är ju inom ämnet samhällskunskap och historia, men också på språksidan. Tyskan kommer att få en större betydelse, det tycker jag man märker redan. Och sen är ju naturligtvis vår förhoppning då att man följer upp detta på gymnasieskolan så att våra ungdomar platsar ute i Europa, både när det gäller utbildningsplatser men också arbete givetvis. Hur ser elevsammansättningen ut hos dig i din skola? Ja, den är rätt speciell. Vi har 70-80% av eleverna med en annan bakgrund än svensk. Det är huvudsak från Mellanöstern, från Finland. Och sen finns det ju varierande nationaliteter, men det är huvudsak de grupper som jag nämnde. Om du ser på deras språkkunskaper i engelska eller franska exempelvis, är det svårare för dem att tillägna sig nu ett tredje språk? För du måste lära sig svenska också ju. Ja, självklart är det där. Nu kommer ju en del via Tyskland och kan tyska redan innan de kommer till oss. Men många kommer direkt också och har att kämpa med svenskan samtidigt som de ska bibehålla sitt hemspråk. Så
Så att förutsättningarna för att de ska kunna klara av ytterligare ett språk är ju naturligtvis lite begränsade. Hur kan man då formulera skolans huvuduppgift i det här europeiska perspektivet? Den svenska skolan kan först och främst se till att varje elev får och känner och har en egen identitet. En stabil grund att stå på. Och för att sen kunna gå vidare och lära sig om andra länder. Du menar man måste veta att man är svensk innan man kan gå vidare? Mycket viktigt. När du går där i korridorerna i din skola och ser alla de här svenska ungdomarna, kan du se att ganska många av dem bara inom 4, 5, 6 år kommer att söka en plats vid ett utländskt universitet? Ja, det kan jag verkligen. Jag skulle vilja säga så här att det där har ändrats väldigt mycket under senare år. Idag är det ju ingen som lyfter på ögonbrynen om någon ska åka till USA och gå på ett universitet. Mm. Och Europa ligger ju alldeles in på oss. Så det tycker jag ska vara helt naturligt. Jag siktet är alltså inställt på Europa. Och nu den kommande veckan startar distanskursen Tidernas Europa. Den startar med ett radioprogram på torsdag. Det är ett introduktionsprogram. Men sen blir det så här. TV på söndag, radio på måndag. TV på söndag och radio på måndag. Och här i UR-akademin kommer programmen i historieserien varje söndag morgon klockan 9. Ni som har anmält er och blivit antagna till en högskola, ni kan räkna med att ni någon gång de närmaste veckorna får ett brev från högskolan som kallar er till den första kursträffen. Och på nästan alla ställen i landet så äger det rum lördagen den 19 oktober. Men läsa kan ni ju bara göra redan nu. Det är då den här kursboken Tidernas Europa som ni ska läsa. Och det är väl praktiskt om ni försöker att läsa något kapitel innan tv-programmen kommer igång. Det är 10 program under hösten. Och till de som inte har kommit med i distanskursen i höst har jag ett tröstens ord. Ni kan starta i januari, för då börjar vi på nytt med Tidernas Europa. Och så till er som har valt att läsa det här materialet i studiecirkelns form hos något utav studieförbunden. Ni bör skaffa er, eller kan skaffa er, den här studieplanen, det blågula häftet, som är anknutet till de 10 tv-programmen. Det kan ni rekvirera ifrån Utbildningsradion eller hos ert studieförbund om de har tagit hem tillräckligt många exemplar utav det här. Men nu ska vi se på en trailer i ett annat ämne. Smörgåsa. Lite sirapslimpa. Lager smör. Så där räcker. Sen lite godost. En där. En skiva uppe. Ah, sen tar vi en på toppen också för säkerhets skull. Ja. Ah. Det ser inte så dumt ut. Måndagar i kanal 1 och söndagar i TV2. Matfrisk. Skådeplatsen är skolköket i Sofia folkskola i Stockholm och de agerande pojkar i 14-15 års åldern. Med stor framgång har man de senaste åren haft pojkar i skolkök. Grabbarna får välja mellan detta och metall och träslöjd. Fröken Elsa Haglund är den på vars skuldror ansvaret vilar att inviga killarna i matlagningens mysterier och finesser. För dagen tillreds köttsoppa och plättar, äppeltårta och skräddarkakor. Äppelbitarna läggs här på plats med yttersta omsorg. Fast klämmer man eleverna på pulsen en smula så får man veta att det är skarpare att äta käket än att laga det. En fullt begriplig synpunkt. Emellertid räknar fröken Haglund med att grabbarna genom den här undervisningen ska få lite mer respekt för det som de nu kallar fruntimmersgöra. Kanske rent av i en framtid när de kärat ner sig i en nu så föraktlig jänta och gift sig och satt bo, de då har den riktiga uppfattningen om en kvinnas plikter och insatser i hem och hushåll. Jag hoppas att min hustru får tillfälle höra dessa av verklig känsla och övertygelse burna visdomsord. Som sagt var, intervjuade om diskningens behag uttalade dock eleverna den åsikten att jobbet var knasigt. Det var närmast herr Sven Karlsson som stod för utlåtandet i frågan. När läckerheterna börjar bli färdiga stiger egendomligt nog också elevernas intresse i anmärkningsvärd grad.
Det är visserligen en djärv förmodan, men kan detta möjligen bero på att lektionerna avslutas med allmänt förtärande av tillagningarna? Matbrödet, skräddarkakorna, är färdiggräddat. Grättning av plättar. Det tycks av någon anledning ha blivit kall på limpdegen. Det hela påminner betänkligt om en leverans tapetklister till något nybygge. Från sin observationspost ilar i sin omtid fröken Haglund till undsättning och klisterprinsen får veta att han haft för stark värme. Sven Karlsson har ett mycket effektivt sätt att konstatera om plättarna är färdiggräddade eller ej. Förresten är det strängt förbjudet att provsmaka just denna populära rätt. Ett förbud som orubbligt respekteras. Ja, det kan jag försäkra dig. Någon sån här löjlig mössa hade jag inte på mig när jag gick i skogskyrka i alla fall. Men lagar du mat då? Ja, både pannkakor och sufflér om det skulle behövas. Ja, det låter gott. Ja, men hygglig bordeaux går ju det mesta ner. Jo, jag tackar. Men du, nu ska det vara tyska. Ja. Har du läst om tyska? Ein bisschen. Ein bisschen. Ein bisschen, hur mycket är det i år räknat? Ja, det är 3 år. 3 år. 3 år och ein bisschen. Då ska vi se om det är tillräckligt mycket för att du ska förstå det här programmet som är delvis textat. För det är själva poängen med det här kursprogrammet, att speakertexten som är på lätt tyska, den är otextad, under det att intervjudelarna, där tyska personer talar direkt till kameran, de är textade på tyska. Hur ser du i år? Ja, jag ska väl försöka hänga med. Die Frage, was mich eigentlich an Berlin und das Land Brandenburg bindet, hat mich in den letzten 40 Jahren oft beschäftigen müssen. Denn immer war der Gedanke da, dass ich aus politischen Gründen hier weggehen müsste. Die vereinfachende Antwort lautet, hier kenne ich mich aus, hier bin ich zu Hause. Doch sind die Ursachen dafür sehr mehrschichtig. Geboren bin ich in einem Berliner Vorort, der noch viel von einem märkischen Dorf hatte. Meine halbe Kindheit habe ich zwischen an märkischen Seen und in sandigen Kiefernwäldern verbracht, weil meine Mutter ihre Verwandtschaft auf dem Lande hatte. Hinzu kam, dass mein Vater aus Bayern stammte. Die preußisch-bayerischen Unterschiede, wir also schon immer. Filmgeschichte. Marlene Dietrich wurde mit dem Film Der blaue Engel weltberühmt. Nach dem Zweiten Weltkrieg gründete sich die DEFA in der damals sowjetisch besetzten Zone. Den ersten DEFA-Film drehte der Regisseur Wolfgang Staute unter dem Titel Die Mörder sind unter uns. Deutsche Nachkriegsgeschichte.
staute, verfilmte auch den Roman Der Untertan von Heinrich Mann. Hier setzte er den autoritären deutschen Charakter, das Zusammenspiel von Untertanengeist und Machtstreben, in Szene. Diese Eigenschaften fanden ihre schlimmste Ausprägung in den Konzentrationslagern der Nationalsozialisten. Sachsenhausen, ein Konzentrationslager in Brandenburg, nördlich von Berlin, ist heute Gedenkstätte. Von 1936 bis 1945 waren in diesem KZ mehr als 200.000 Menschen gefangen. Sie kamen aus fast allen europäischen Ländern. Mehr als 100.000 Menschen fanden hier den Tod. Holländer als Tote registriert. Vier solcher Barackenringe standen hintereinander. In den Jahren 1945 bis 1950 befand sich auf diesem Gelände das Speziallager Nummer 7 des sowjetischen Sicherheitsdienstes. 50.000 Menschen waren in diesen Jahren hier interniert. Mehr als 20.000 von ihnen starben. Am 10. März 1950 verließen die letzten Häftlinge das Lager. Das Land Brandenburg hat etwa 2,6 Millionen Einwohner. Sie arbeiten in der Landwirtschaft, aber auch in der Industrie und im Braunkohletagebau. Brandenburg ist ein flaches Land. Es liegt zwischen den Flüssen Elbe und Havel im Westen, zwischen der Oder und der Neiße im Osten. Brandenburg
Das ist auch die Lausitz und der Spreewald. Spreewald ist ein Wassernetz mit über 300 Wasserarmen und Kanälen. Spreewald ist der brandenburgische Gemüsegarten. Spreewälder Gurken und Spreewälder Meerrettich sind Delikatessen. Über eine halbe Million Touristen suchen im Spreewald jährlich Erholung. Das Schiffshebewerk Niederfino verbindet die Flüsse Havel und Oder. Es hebt bis zu 1200 Tonnen Gewicht und überwindet 36 Meter Höhenunterschied zwischen den beiden Flüssen. Es ist der angeblich größte Schiffsfahrstuhl der Welt. Mit dem Schiffshebewerk und dem Oder-Havel-Kanal besteht seit 1933 ein Wasserweg in ost-westlicher Richtung. Die Verkehrsverbindungen in ost-westlicher Richtung gewinnen zunehmend an Bedeutung. Kurz vor Frankfurt an der Oder zweigt der Weg ab nach Eisenhüttenstadt. Dort wohnen ca. 48.000 Menschen. Sie finden ihr Auskommen in dem riesigen Stahl- und Eisenwerk. Die Stadt wurde 1950 vollkommen neu gebaut und hieß nicht Eisenhüttenstadt, sondern Stalinstadt. 1961 änderte man den Namen, Stalinstadt wurde Eisenhüttenstadt.
Frankfurt an der Oder ist schon heute zum Osttor der europäischen Gemeinschaft geworden. Frankfurt an der Oder ist heute der wichtigste Grenzübergang nach Polen. Schon im Mittelalter führte der Handelsweg von Paris nach Moskau hier über die Oder. Auch der Abzug der sowjetischen Truppen wird über den Bahnhof Frankfurt an der Oder abgewickelt. Ein Stück Nachkriegsgeschichte geht zu Ende. Nu ska det bli ryska igen och nu ska ni fara till Moskva, eller Maskva som jag tror att Teppas numera säger. För han har ju nämligen gläntat på dörren till en ny värld som det står här, nämligen den ryskspråkiga världen. Och det kan ni också göra om ni följer de här kurserna som UR gör ut. Men nu alltså till Moskva med Teppas. Det där känner jag till mig och igen. Det här är Kreml. Nu är vi mitt i Moskva. Moskva centrum. Har du gått vilse där någon gång? Nej, inte där. Vad är det där? Ett konstmuseum. Det är ett modernt byggnad. Ja, det vill jag lova. Här säljer man grammofonskivor. Melodi heter det. Och titta. Och vad är nu detta? Aeroflot och Arbat står det. Arbat, är den där gågatan, inte sant? Ja. Ja, ah, det måste det verkligen vara. Det är en stor gata mitt i Moskva. Med en sån där trängsel som också kunde vara var som helst. Här säljer man ut. Vad som helst. Булочная. Här säljer man bröd. Bullar. Bröd. Det berömda ryska brödet. Det här är marknaden. Marknad, ja. Vad står det för någonting? Vad heter det? Här står det Rishski Rynak. Det är en marknad som heter Rishski från Riga. Kan man köpa vad som helst där? Jag tror att det finns rätt mycket varor där. Mm.
För att människor kommer från olika delar av Sovjetunionen. Här ser jag att de säljer georgisk mat. Mm. Marinerade vitlökar. Oh, det är gott. Mm. Men nu, titta här. Mm. Tunnelbanan. Den berömda. Metro. Metro. Oj, vad är det här för arkitektoniskt mästerverk? Nu får vi se. Det är Moskvas största varuhus. Jaha, det som inte har några varor. Som heter GUM. Jag ska inte kommentera sådana grejer. Men det ligger mitt i stan, eller? Det ligger mitt emot Kreml till och med. Ja, oj. Здравствуйте. Здравствуйте. Alla de bilderna som vi såg var från Moskvas centrum. Mm. Det pass. Centrum. Vill du veta hur man skriver ja, på ryska? Ja, jättegärna. Vad väntar vi på? Ja, vi kan vi inte komma igång någon gång? Titta här. Ja. Nej, men inte här, där. Ja. Skulle det där vara centrum? Visst. Vad står i den här nya bokstaven? Mm. Det är C på ryska. C. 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 Men liksom C. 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 Väldigt energiskt. Centr. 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 Inte så pjåkigt. Mm. Och titta nästa ord då. Mm. Koncert. Koncert. Just det, koncert. Koncert. Låter det autentiskt? Хорошо. Mm. Хорошо. Gulp. Mm. Här har vi en ny bokstav igen. Mm. Ganska lik den förra C. Ja, just det. Men den uttalas som Che. Che. Tror du att du kan läsa det som står där? Jag har... Dat... Nej, det är P. Ja, pa... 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 Paista. Paista. Pochta. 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 Vad är det för någonting då? Det är en post. Ja, naturligtvis posten. Pochta. Det vet väl varenda igen. Pochta. Pochta. Mm. Pochta. Och sen det här ordet då? Ja, det där vet ju minsta barnunga att det är... Hoppsan. Chai. Chai. Inte sant? Det är sant. Chai. Det är chai. Det är alltid gott med chai. Chai är aldrig fel. Vkusna. Vet du vad ett sommarställe heter på ryska? Ja, hon ändå gör det, för det är sådana vanligt begrepp. Jag vet inte om det är rätt uttal, men dacha. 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 Titta, där kommer ordet. Dacha. Dacha. Och de här två måste man hålla isär. Ja, de är så lika varandra med rackarns bokstäverna. C. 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 Che. Och hjälp, en ny bokstav. Men det, jag känner igen resten av ordet. No. Choklad. Och det första är sh. Aha, choklad helt enkelt. Choklad. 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 Det var ett långt rackarns ord, är det? Champanski, vad säger de om det? Champ. Champanskaya. Choklad och champagne. Mm. Champanskaya. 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 Titta, Jelena, det där kan jag faktiskt... Scharf. Och det råkar jag ha i fickan av en ren händelse. Ja, visst. Scharf. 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 Da äta scharf. Da äta scharf. Men nu kommer ett alldeles speciellt ryskt ljud. Har du en penna? Ja, men nu sa jag så också. Har ni en penna? Då sätter ni den mellan tänderna så här. Nej, inte så här. Mm. Så. Och du ska försöka säga i. Och det låter som ö. I. En gång till. I. Ö. I. Man kan försöka också att säga o. Och samtidigt ler riktigt stort. O
O. U. I. U. I. U. U. Mycket bra. Det är så. Men självklart, det är ju svårt. Men öva kan man hemma. Ho, ho, ho. Nu ska vi se. Mos. Jaha, det där är den nya bokstaven som du talar om med pennan i munnen. Ja. Musika. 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 Och så ser det hårda iet ut. U. U. Хорошо. Och det här är son på svenska. Det här ordet. Sin. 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 Son. Mm. Sin. Ja, Jelena. Jag försöker. Svedi. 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 Och det betyder svenskar. Ja, det är inte mig. Och en svensk. Det är... Sved. Det är sved. Sved. Och uj, det är mycket vanlig pluraländelse. Det är alltså svedi, det är svenskar. Jag förstår. Och här är bokstäverna igen. De som vi har gått igenom idag. C. Ch. Sha. U. Ja, här har vi bokstäver i miljö så att säga. Concerti. Mycket bra. Concerti. Concerti. Och det betyder konserter. Och i en pluraländelse. Så det här kanske är något slags ställe man köper biljetter, måhända. Det kan man säga. Och märkte du att det kan man skriva på det sättet också? Just det, det är lustigt te. Concerti. Concerti. Den här är väl så att säga släkt med den andra skylten. För att efter vad jag kan begripa så står det teatri. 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 Det är olika teater. Här kan man köpa biljetter. Ja, just det. Hit skulle jag nog gå med mina vykort, tror jag. Om jag vore i Moskva. Om jag nu vore där. Mm. För så vitt jag kan bedöma så står det posta. Posten. Posta. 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 Jaha, känner jag igen. Normala ten dessutom. Man så säger. Torti. Torti. Det skulle vara tårtor i plural. Mm. Många tårtor. Хорошо. Mycket bra. Torti. Jag tror att den här ballongförsäljaren har någonting med cirkus att göra. För så vitt jag kan se så står det zirk. Zirk. Första bokstaven är C. Zirk. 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 Och där är ett. Ser lite annorlunda ut. Men det är mera likt skriftstil. Mm. Det är i. Zirk. Zirk. Och det är cirkus det andra. Mm, det är cirkus. En slags cirkusgraffiti, eller vad säger du? För det står väl zirk? Det är någons önskemål. Någon som inte fick biljett. Och som i vredesmod skrev zirk. Med krita på väggen. Ja. Och det är zirk. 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 Mm. Champanskoje, eller vad säger du? Champanskoje. Champanskoje, just det. Champanskoje. Är den så god som det sägs? Ja, men det är sovjetiska champanska. Men är den god, frågan? Den är lite för söt. Mm. För min smak. Elena, apropå det, jag skulle faktiskt kunna tänka mig ett glas... Champagne? Ja. Tyvärr, jag är jätteledsen, men jag kan inte bjuda dig på ett glas champagne. Varför kan du inte bjuda mig? På champanska kan jag inte bjuda dig. Men däremot kan jag bjuda dig på... På? Choklad. Ah, choklad. Спасибо. Шоколад. Спасибо. Шоколад. Шоколад. До свидания. До свидания. До свидания. Varför skriver du det? Du ska inte äta choklad gratis. Du ska läsa. Det är lite för svårt. Här. Det måste du läsa utan problem. Шостакович. Ja. Jag känner igen honom nämligen.
Nej, men det är fusk. Det här. Han är mycket känd i Sovjetunionen. Vysotsky. Mm. Men läs hans förnamn. Ja, vad fasen står det? Nu störst, nu har fått... Vladimir. Är man trött på London så är man trött på livet. Så lyder ett gammalt talesätt som det nog kan finnas lite sanning i. För London har verkligen mycket att bjuda på. I höst så ska vi få komma till London, de delar som kanske inte turisterna främst får ta del av. Och vår guide kommer bli Trudy Dance, som nu själv presenterar serien som börjar nästa vecka. Hello, I'm Trudy. Over the next few weeks, I'm going to be taking you on trips around London. We're not sightseeing, though. We're seeing street life. Nu är det slut för idag, men först ska vi tala om Utbildningsradions regionala program. I Radio Halland sänds idag 11.15 ett inslag i serien Kulturmiljö. Det heter då Historien i landskapet Halland. Och här också en påminnelse för imorgon för er som bor i Sörmland, i Östergötland och på Gotland. Klockan 10.15 kommer det ett naturprogram med rubriken Kärrhökens vildmark. Det är ett i en serieprogram om djurlivet kring Tåkern. Och skriv gärna till oss här på UR-akademin. Varje vecka så låter vi ut vår fina t-shirt. Ja, vet du vad? Det är faktiskt ingenting för en medelålders herre. Nej, men för er andra som är unga i sinnet. Och jag vet hur. Så kan ni skriva till oss. Jag skriver gärna. Det var allt. På återseende. Och ha en fin söndag.